Hej David. Var inte du stört? Jag har många goda idéer för dig. Det finns många jobb du kan göra. Du kan bli tandläkare. Nej. Du kan vara en ballerina. Okej. Ganska. Du kan vara en maskjordbrukare. Hej maskor. Hej lite maskor. Detta är bra gödselmedel för smultron. Du kan arbeta på en restaurang. Jag vill ha kyckling och dillpotatis, tack. Bra drickspengar för dig. Du kan arbeta på en salong. Hjälpa mig. Jag vet. Du kan vara en lärare. Du kan lära mig svenska. Det är en underbar idé.